alla. Vi har nu en sån här YouTube-video att vi öppnar att vi öppnar en sån här backe och det där. Jag har en borgkoncept som ni ser här. Och sen min kompis Aaron har det där en sån där bolle. Och nu kan vi börja öppna. Okej. Vi öppnar. Har du något jobb? Nej. No, jag har öppnat den här. Han kan nu öppna den. Ja. Jag kan nu visa vad jag fick. Jag fick 3 sån här booster pack. Ja, 3 booster pack. Och sen jag fick härifrån en sån här Ninetales coin. Okej. Nu som ni ser öppnar den. Och sen öppnar vi så där. Och här har vårt första kort. Ner, Luka. Vad man säger. Okej, sorry att jag stod lite. Så. Okej, här som ni ser, jag fick Oregon Z, GX. Och ja, okej. Bra. Och sen fick vi en sån här. Ja, det var det. Och sen, Luka fick 4, så vi har 7 sån här. Samma. Ja. Det är så mycket. Det här är mina händer. Ja, okej, jag sätter dem där. Sen tar jag stora kortet. Och här då. Ja. Sådär. Som ni ser här är också stora kortet. Och det där. Och det där. Nu kommer vi att öppna samtidigt först. Ja, ner. Man måste se i face också. Okej. Jag börjar med den här. Okej. Herregud. Jag tror att han behöver sax. Jag kanske inte. Jag kanske behöver. Sådär. Som ni ser. Jag har inte ännu korten. Aron kan liten. Sådär. Min kompis kan en liten stund vänta på mig. Nej, jag väntar inte alls. Sådär. Och nu ser vi vad jag har. Nej, oho. Du väntar på en liten stund. Jag har en sån här, jag fick en sån här, vad den heter. Axelor. Och sen Kakuna. Okej. Kass. No, ja. Sån här. Sån här. Sån här. Okej. Sån här. Första, jag fick en Nihilego. Som ni ser. Sen jag fick en sån här. Fullart. Jag fick en sån här stuffo, sen fick jag en Beedrill, och sen en vattenenergi. Sen Electrobus, Cecelon, och Netball, och sen Morelur, sen Chansey, Treko, och Pickpack, och sen Marill. Och från någon Forecrest, som ni ser. Okej. Ja. Okej. Det var våra första packs. Okej. Nu har vi fått... Jag fick en Malmar. Jag öppnar, som ni ser, en Venusaur. Fick en Kambi. Den här Quirse. Nja. Insirak och sen Harvesta. Oho! Och den här. Jag får se hur den heter. Jag får gammaldags kort. Nice! Och sen fick jag så här. Och sen Lysander. Okej. Första jag fick Electabuzz. Och Drowsy. Staryu. Energy. Growlite och Professor Oak's Hint. Jag fick Pidgeot EX som ni ser. Yes. Det var första bra kortet. Yes. Sån här. Right. Sen fick jag Hunter. Och 2 trainers. Ja. Tapufini! Jag fick en Tapufini! Bra! Nice! Och sen jag fick en Blitz Energy.
Jag har till nästa Rotom Dex och Escape Rope. Ja, det här sista var jättebra på, tycker jag. Okay. Och sen Aron, du kan öppna till mig den där. Och sen jag har tre sån här. Det är så många som har liksom det inget. Oh, jag får öppna en annan som jag kan ha. Men har folk inte långt i ögon som ni vet? Ja, jag får ha långt i ögon. Vänta. Okej. Första jag. Ohoho, Pikachu! Janma. Jan Gås. Vänta. Rugg. Den där är lite sån där liten svår. Sen Litwick. Dribble. Eller vem det är nu. Och sen Frosslas. Muka fick den här sista reform. Den där. Ja, sen fick jag någon sån där. Sen fick jag Energy. Ja. Och sen Oranguru. Och Rantis. Och Meserri. Och sen den här kakka. Okej. Okay. Ah. Fan, vadå? Mesprit. Den. Okej. Okej, nu det där tar vi en titt på våra kort och det där vi visar alla. Okej. Okay. Så vi fick... Var det här dina? Nej, det var mina. Det var dina. Vi sitter på en liten på. Okej. Okay. Och nu det där har vi tittat läpp i våra kort. Så, yes. Så det här var min första GX. Det här var min. Jag fick tapu fini. Jag tänkte att jag skulle inte ha fått något bra. Sen fick jag en Pidgeot, som ni ser. Gammaldags kort. Och full art. Det blir förlust. Då måste jag någon ex på. Okej, vi stoppar videon här. Nej. Och det är kiva att ni tittar på den här videon. Ja. Och sen och subscriba. Och kom ihåg och likea. Ja. Okej. Okay. Ja. Hejdå.